räkna multiplikation med bråk så är det ganska likt addition. 2 gånger 2 sjättedelar. Då är det alltså så att det kommer fortfarande handla om sjättedelar hela tiden. Sjättedelarna kommer inte göras om. Så det är egentligen bara täljaren, det är ovanför bråksträcket vi ska bry oss om. Vi ska se varför det blir så. Om jag har 2 sjättedelar där. Och så ska jag ta det gånger 2. Det betyder ju att jag behöver dubbelt så mycket. Jag behöver alltså 2 till. Så 2 gånger 2 sjättedelar. Då har vi ju en där och så har vi en till. Så 2 gånger 2. Det blir ju 4. Och då har vi ju svaret 4 sjättedelar. Så det blir precis som när vi räknar med addition med bråk. Att det som står under bråkstrecket här, det ändras inte. Alltså nämnaren. Utan den kommer fortfarande vara, det kommer fortfarande handla om sjättedelar. Ta ett exempel till. Om jag har 3 gånger 3 tiondelar, då blir det på samma sätt. Det är fortfarande tiondelar det kommer handla om. De kommer inte göras om. Men om vi tar 3 gånger 3 tiondelar. Det skulle kunna se ut så här. Det här är, varje sån här är en tiondel. Om vi har det 3 stycken och så tar vi det 3 gånger. Så här va. Vi skulle kunna lägga ihop dem så här också. Då, så blir det lite tydligare vad det kommer bli. Men vi ser ju att vi sammanlagt får ju 9 stycken här. Om vi lägger ihop dem. Ja, ah, sådär. Det får duga. Och då får vi alltså 9 tiondelar. Så vi multiplicerar 3 med 3. Men tiondelar är det fortfarande, för det blir ju inga nya bitar. Det är fortfarande lika stora bitar och det är fortfarande tiondelar det handlar om.